Tjenare, Kristoffer från Jakta Pro Team. Idag ska vi knyta lite tafsar och alla produkter vi använder idag är från Darts. Det börjar bli dags för lite gäddfiske. Isarna håller på att gå i vissa delar av landet i alla fall. Upp hos oss kanske är några veckor kvar. Men jag tänkte knyta en tafs för gäddfiske med en coated wire från Darts. Jag brukar vilja ha mina, tänka att när man gör en gäddtafs så det den ska klara det är att lägga sig ett varv runt skallen på gäddan. Någonstans kanske 30 cm. Och sen finns det då färdiga lekanden och färdiga beteslås från Darts. Så det är väldigt smidigt. Och också färdiga wirelås. Och de här finns i massa olika diametrar så det får man kika på baksidan vilket som passar just den groleken på tafsen som man vill använda. Så börjar vi med den änden som ska fästas i betet. Då trär man bara på den, ett beteslås här, och de här sitter färdigmonterade med lekanden. Och lekanden är jätteviktigt för att klara när gäddorna snurrar runt. Så man trär wirelåset på wiren, lägger beteslås och lekande mellan wirelåset och änden. Och sen så för man tillbaka wiren igenom. Och sen drar man åt. Man kan dra den tillbaka ett varv också. Jag tycker att det brukar sitta bra så här med ett varv. Sen finns det olika sätt att trycka till den. Antingen tar man en vanlig tång. Gör man det här lite oftare så kan man investera i att köpa en sån här tång då. Och den här är liksom för bockad för att få wirelåset att trycka till på tre ställen så det blir riktigt hårt och tajt. Då lägger man den tången så att det sticker ut lite wirelås på båda sidor. Och sen drar man åt. Och här räcker det med att ta i, men man behöver inte ta i för kung och fosterland. Sådär. Nu sitter det här som berget. Och sen gör man precis samma sak i andra änden på tafsen. Först på med ett wirelås. Och sen ett lekande. För änden på tafsen igenom, tillbaka igenom wirelåset så att det ligger dubbelt och bildar en ögla. Drar åt öglan så att den blir lagom stor. Något sånt där. Och sen tar man sin krimtång. Placerar den i skåran. Ser till att det sticker ut lite wirelås på bägge sidor. Och så trycker man till. Och här har vi ett stycke perfekt tafs för gäddfiske. Sen kan man sitta och mata på några sådana här nu innan fiskesäsongen börjar. Så slipper man stå och göra det i båten när det blir lax. Så bara rulla upp dem. Sådär. Och så gör man nästa.